Välkommen till 37:e stridsflygskolans instruktörsfilm om trupptransport med helikopter 3. Innan vi börjar så vill jag informera er om att helikopterflottiljen tar helt avstånd från alla åsikter och information som framförs i den här videon. De anser den inte korrekt för sina egna operationer. Vänligen håll det i åtanke ifall du någonsin skulle komma ifrån den 37:e till ett legitimt band. Den helikopter vi använder är en relik från arméflyget, helikopter 3, även känd som UH-1UB. Detta är en mycket versatabel helikopter som är mycket skicklig på vad den gör. Denna helikopter kan bära tung beväpning eller tung last, dock inte båda delarna samtidigt. Vid trupptransport rekommenderas det att helikoptern är beväpnad med två kulspruta 18 eller två kulspruta 58. Beroende på hotsituation kan man även beväpna helikoptern med två stycken osmonterade kulspruta 18. Vi kommer nu att demonstrera hur uppflockning av trupp går till. Först kontrollera radio. Se till att den är inställd på korrekt. Sedan slå på och meddela. När allt det är klart, starta helikoptern från marken. Beroende på operation så kan man plugga upp trupp direkt från startplattan, eller så behöver man uppsöka en plats där en truppbefäl har parkerat ut med grön rök. Vi kommer att flyga till den punkt där truppbefälet har markerat ut med grön rök. Helikoptern står nu på marken. Gå in i communications-menyn, F10, DTLD, Troop Transport och sedan ladda den trupp du vill ha för tillfället. I det här fallet Standard Group. Truppbefälet kommer då att rapportera in när truppen har landsatt i helikoptern. Öppna sedan dörrarna för att ge truppen lite luft. Ge dina dörrskyttar full befogenhet att öppna eld mot alla. Idag så kommer vi att flyga till en punkt här borta. Vi kommer helt enkelt att ersätta den här truppen med den trupp vi har om helikoptern. När man flyger trupptransport så är det också mycket viktigt att hålla sig nära marken. Fiendens flyg anser att trupptransporter är prioriterade mål. Rakt fram så har vi byggnaderna där den truppen som ska bli evakuerad från slagfältet väntar på oss. Men vi kommer att behöva fälla den trupp vi har ombord först. Notera att truppen ombord inte har fallskärmar. Så att man behöver alltid landsätta truppen genom att landa helikoptern. Väg
leda ner dig till klangården. Truppbefälet har begärt att vi ska fälla truppen lite bort från den nuvarande truppen. Detta för att inga soldater ur hans uppfattning ska kunna åka hem igen och därmed få semester. Men vi har visuellt på den landsatta truppen och den befinner sig på fältet där. Vi kommer därför att landa bakom staketet och landsätta truppen där. Vid normala operationer så kommer soldater och deras befäl att uppsöka fientliga mål inom 5 km radio. Hittar de inga sådana mål så kommer man att stå still i väntan på att bli förflyttade till en ny plats. Har landat. Vi väljer sedan samma meny som tidigare och väljer Unload Extract Troops. Soldaterna är nu på marken. Vi har ingenting kvar här att göra utan vi låter helt enkelt soldaterna gruppera sig i enlighet med sin teknik. Soldater kan även evakueras från slagfältet. Det kommer vi att demonstrera nu, när vi flyger för att hämta den tidigare landsatta truppen. Den truppen har redan varit på patrull i 8 timmar och har därför avlösts av den nya patrullen. Det är mycket viktigt att vi landar i närheten av lagda patrull och att vi kan plocka upp den på ett korrekt sätt. Vi väljer helt enkelt samma meny som tidigare, CTLD, Troop Transport och Extract Troops. Gruppbefälet har nu lastat in sina svettiga och trötta soldater i helikoptern. Vi stänger därför dörrarna för att... Nej, stäng inte dörrarna! Fan vad det luktar! Öppna dörrarna igen! Här behövs vädersort! Med trupp ombord så stiger vi sedan tillbaka den tidigare markerade gröna zonen, där vi kommer att fälla truppen så att de kan få en välbehövlig dusch. Då vi är på väg in på eget område så har alla enheter just nu order om att hålla inne elden för att undvika missförstånd. Detta innebär att vi egentligen inte ska leka med kulspruta 18. Kulspruta 18 är dock ett mycket roligt verktyg att leka runt med, så därför så öppnar vi eld mot den tomma öknen. Som ni ser så är eldkraften hos kulspruta 18 mycket.
ramlar in och vi närmar oss flygfältet. Men noga med att kontrollera att ingen annan trafik just nu försöker använda flygfältet så att vi inte är i vägen. Tillbaka nere på marken och vi har utfört trupptransporten till allas belåtenhet förutom våra skyttar som har blivit. Ja. Om ni har några frågor om trupptransport så är det bara att ställa dem till ansvarigt helikopterutbildare Shooter. Tack för er uppmärksamhet och har ni sovit så blir det extra chefstjänst